Christer Lundin, vi vinner med 4-3 här mot Kalmar i en superviktig match. Vad har du att säga? Ja, alltså det är så jätteskönt. Jag får uttrycka mig så. Nej, men alltså med tanke på första halvlek, vi gör en jättebra första halvlek och så ligger vi under med 2-1. Motigt, men efter en kort svacka efter 2-1-målet så tar vi tag i det i slutet på första och sen tycker jag vi gör över 90 minuter en ganska bra match också. Och det är väldigt svajigt med vi tar ledningen, de tar ledningen och sen går vi upp i en lite större ledning. Men var du nervös på slutet tycker du när det står 4-3 i tilläggstiden här? Ja, jo, men det är så med förra bortamatchen i bakhuvudet när vi leder med 2-0 och de går upp och gör 2-2 så fanns det ju en viss oro. Det kan jag väl vilja inte erkänna faktiskt. Hur skulle du jämföra den här matchen? Du säger att det är en bra insats, men är det bland de bättre AIK har gjort i år? Eller hur skulle du klassificera den här matchen? Ja, det kan jag nog. Ja, det skulle jag nog vilja skatta den som faktiskt bland de bättre. Man är väl färgad av att vi vinner också. Vi har säkert gjort andra bra matcher. Men det här, med den situationen som den här matchen var och viktigheten av matchen så gör vi en bra prestation under de förhållandena. Det tycker jag är bra av tjejerna att prestera. Som sagt, 3 poäng nu och med i racet igen. Vi har alltid varit där uppe men nu är vi verkligen nära Kalmar i kampen om flyttning. Vad säger du om fortsättningen nu? Det är ju jättebra. Alltså hade vi torska här idag så hade vi varit 8 poäng. Så det slog mellan 2 och 8 poäng. Så att, nej, vi är med och det är där vi vill vara. Och vi ska verkligen hela vägen in i kaklet. Får bara be dig kommentera Sara Stork också. Jättekul att hon nu får göra mål. Och att hon känner sig hyfsad fräsch i kroppen. Hon har haft lite små känningar överallt. Men nu orkar hon i 90 minuter. Hon drar sig lite grann i slutet, men det kan nog vara av andra anledningar också, tror jag.